Big boy vs big boy, eh? Been here before. Du, jag blir inte träffad av det där. Det, du kan inte. Okej. Okay. What? Men varför gör han så jävla ont för? Varför gör han så jävla ont? Ja, det är för att det är big boy. Det är klart som fan att han är ont. Hur fan ska jag kunna besegra den där killen? Hur jag ska kunna... Vet ni hur jag ska besegra den där killen? Nu ska ni se big brain. Ska vi big braina den här bossen? Kolla in det här, guys. Som jag. Kolla in det här. Jag gör ju så här. Nu kommer han ju. Han kommer ju nu. Han är nog... Ja, men okej. Vänta. Okej. Vi kör legit. Okej, vänta. Okej, men ta det lugnt. Din jävla idiot. Okej, nu. Nu kör vi. Kom hit, bitch. Hoppa, tack. Kastade han sten på mig? Han kastade en sten. Det här är ju uppenbarligen inte en kopia av mig. För jag skulle aldrig kasta sten på en annan kille sådär. Din jävla idiot. Kom hit, bitch. Jävla naken fisk. Kom hit med det. Men vilken jävla dryg jävel. Vem fan dodge-rollar så här mycket? Kom hit då, jävla pissunge. Kolla här då. 3, 2, 1. Kolla här, det här är han aldrig beredd på. 3, 2, 1, attack. Han var beredd på det. Vilken jävla dryg jävla idiot. Vilken jävla dryg jävel. Men vilken jävla dryg var han dodgar då. Han har inte förlorat, han har legit inte förlorat någon liv överhuvudtaget, guys. Ska jag döda den här killen med knytnäven, då kommer vi sitta här till 2028. Så vi gör så här. Exakt, back the fuck up. Back up. Du? Okej. Okay. Åh, oh, för fan vad jag är duktig på Elden Ring.